Hallå allesammans, välkomna med i Smutsen och ännu en fredagkväll som det här spelas in på. Det är 22 december då, två dagar innan jul, fredag. Vad gör man inte då? Jo, man gamer som vanligt. Vad grävde jag fram? Jag grävde fram Hotel Renovator. Nice! Nice! Fett nice! Det är så... antar att man ska renovera byggnaden bakom här. Jag vet inte så mycket mer än det. Och nej, no back. Vi ska inte spela story mode. Collect your assistance. Det är bra. Istället för att behöva döpa om oss här. Alltså hur... Där. Konstig vinkel hon har på, måste ha på handen, handleden. För det ser ut som att de har typ photoshoppat bort två fingrar av henne här. Sandra, I'm here to help. Let's get the show on road. Max, thanks for putting it. Let's get the hotel 5-star and back. Can't wait. The same say. Vi kör fåga. Vi kör ankan. Whatever. 5-star. Oh, damn. Det var lite. Face. Skip intro. Det kan man syssla med när man... Var inte spelet crashar nu så är det lugnt på klart. Ja! Kanske inte skulle jag skippa... Korridor 1! Korridor 1! Jag har en halv och fyra där, men utan att det var fyra halvstjärnor. It looks like we have an uninvited guest. Let's show her who's boss here. Catch her. Vad F också. I didn't think you'd be able to do it, to be honest. Now we have to get rid of her. Throw her out the window in the hallway. Vi börjar med att jag byter plats här eftersom all text och där. Varför får vi se ett kycklingrör för? För helvete är det här? Det bör... Musen var ju väldigt såhär. Options, control, mouse. Ja, nu känns det lite bättre. Throw out the window. Alltså, precis. Det är det sköna med det här. Vi fångar en kyckling. Vi tittar in den i kycklingens ärtetag. Och sen bara, nej men, approach the window. Boom! Throw out the chicken. The hotel is in disrepair. We need to put a lot of work into it. Och på något sätt så gjorde det där kycklingen mycket, mycket gladare. Press F to open door. Så ska jag höja lite igen. Vad verkar bara... F to open door. Varför inte vänster mus... Varför kan jag inte bara... Jag för. Enter... Aha, room 101. Fan vad flådigt! Look at all this stuff! Let's earn some money on this old painting. What? Painting? Sell the painting! Oh. F. Nej, vänt. Nu kan du klicka först. Pick up. All to sell, 35 spänn. Baba. Use the crowbar to dispose of the junk cluttering this place. And don't hold yourself back. Trash. Trash. Oh, okay, got it. Got it! Going ape shit! Oh no. Först börjar vi med... Vi spammar! Galet! Going ape shit här. Det hade varit skönt om man bara kunde hålla inne så här. Wow, det gick! Oh, effektiv. Nice. Hoppas det inte finns någon typ energy bar här. Going for the room. Det står ju att vi ska ta bort
Jag har tagit bort typ 27% av det. Vi bryr ju lite. Man ser att det blir som en highlightad liten ruta så här. Som... Fönsterrutan var tydligen tillräckligt hel. Jag vet inte vad som är skönast att spamma. Måste... Det här påminner lite ungefär som ett andra spel som spelar Power Wash Simulator. Man behövde kluttra överallt. Det är faktiskt skönt. Jag ville bara testa hur det var att göra det andra. Om det var spam, om det var bättre eller om det här var bättre. Och det här känns faktiskt skönare att hålla inne och bara propp. Kommer ändå ge lite cred att det fanns en sån funktionalitet i spelet. Det hade ju kunnat varit så att de bara, nej men när du har renoverat typ 14 rum. Då kan du få... Låsa upp den för funktionaliteten. Ouch. Där, fram! Fan, det här var ju episkt. Hotel Renovator. Om det är så här lätt att renovera. Hotellrum och grejer. Jävlar vad jag ska springa och börja köpa typ nedgångna hotellrum. Eller inte hotellrum. Hotell blir det. Kan du göra det här ännu? Kan du bara... Charge ganska högt så här. Hade du kunnat sätta den istället. Inte 100% det här spelet, det kan jag lova dig. Kanske kommer 1% det här spelet. Så att våra isländska vänner blir glada. Mycket, hälften av allt. Ska vi se, tool mode. Ja, vi har ju bara crowbar. Ja, vi går fortfarande i pjätt och crowbar. Får vi göra något annat åt alla andra. The trash everywhere. Då hade vi en helt orörd vägg också. Trevligt! Alltid skönt att komma till nya. Okej. Okay. Boom, boom, boom. Boom, boom. Vad gjorde du i fredags då? Jo, jag renoverade. Jag hammade lite. Destroy floor elements. Det känns som att... Oh. Kudde har rymt. En kudde har rymt. Lampa på väggen. Nu vi ser. Vi har... Oh, det är badrummet som är typ bara antar. Under door. Yes, sir. Spammar, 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 spammar! Det hade inte skadat om de hade lite sådär skön hissmusik i bakgrunden. Procent alla artiklar, eller vad ska man säga? Alla normala saker är kaputt nu. Jag vann. Jag vann den kriget mot dem. Nu har vi snart väggar klara. Eller? 5. 100%. Jaha, men då behövde vi inte göra allting. Klart vi behövde göra allting. Jag känner mig lite smutsig. Där hade vi en lampa också. Hej. Det är någonting på golvet. Yes. There's a lot of rubble on the floor after all that mayhem you caused. You've got some cleaning up to do. Nice. Okay.
Oh, open a pie, choose the cleaning tool. Oho, oj, kolla, jag missade en. %. Jag önskar att det var lika effektivt att städa både på jobbet och kontoret och allt sånt här och grejer. Perfect. Now, it's time for a new floor and walls. Choose something modern and tasteful. Okay, color in my world. Use a tool and use a mouse to select coverage style. You can switch between the color and the color. That whole, okay. Got it. Bort med dig. Gör det då. Balls. Balls and the walls. En roller. Keramik. Wallpaper graphic. Jag tänker, ska vi ha en liten harmonisk fondvägg här? Jag tänkte, här ska ju sängen stå. Ja, texturen är harmonisk oxvägg ska vi ha. Och kolla! Voilà! Aha! Beautiful. Okej, nu ska vi se. Nej, det är tab. Nej. Hur exit? Backspace. Inte den exit. Walls, nu ska vi använda roller paint. En palett ska vi ha då. Köra. Jag är så dålig. Jag tänkte vi ska. Vi kör naturtema här. Ja. Ja, inte fan vet jag. Måste man hold to draw, change back, tool mode, Q. Måste jag verkligen dra varenda lilla rut? Bara radiatorer. Det är the green room. Fan vad, du. Jag ska Jag känner så här att det här är ett jobb för mig. Att vara egentligen en arbetsledare. Säg åt dem, gör sådär. Jag går med en penna och tuttar på alla rutor. Så ska alla bara. Som här skulle jag vilja bara trycka BAM! Jag är sjuk att åka upp och ner så här. Rätt snabbt. Pappa. Jag skulle väl ha förberett och kollat. Oh, nej, jag ska inte ha grönt tak. Jag ska ha något trätak eller något sånt. Badrummet ska vi ha något helt kaklat skit. Först ska vi måla allting här utvändigt för. Det naturrummet. För alla nudister ska kunna komma in. Härligt. Yes.
Nu ska vi se. Alter draw change. Ja, det är färdig. Own. Back. Amik. Det blev bra. Den där. Vaklar. Ja, vi kör så här över hela rummet. Nu är det jag som bestämmer. Där är jag lite platt. Pum, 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 pum. Verkar som, ah, jag, fan, jag är ju typ 100 000. Varför anlitar jag inte någon att göra? Varför ska jag hålla på att renovera? Borde kunna anställa någon som renoverar hotellet? Hundra procent väggar nu, klart. Floors. Varför har vi inte roofs? Ceramic tiles. Så. Ja, det blev fint. Other carpets. Ceramic tiles. Måste jag välja en heltäckningsmatta? Någon heltäckningsmatta som inte typ är gräslig. Okej, okay, allting där var gräsligt. Gräs. Alltså seriöst, vi kan ha gräs här inne. Fan vad härligt. Något. Olika typer av gräs. Vi ska inte ha gräs i naturrummet. Även om det i sig hade varit väldigt roligt. Ja, då blir det någon heltäckningsmatta här då. Kan inte det typ vara så här liksom lite mer... Varför får jag inte... Jag är inte riktigt supernöjd med mig. Matcha mot den här mörka väggen. Oj, nej, vi ska inte ha något rött. Alltså typ, seriöst, måste den här, välja den. Packa bort. Jag inte. Ska in här, välja moppen för att sen bara sayonara. Ska vi in, ta inte walls to the walls, utan carpet. Tabbar vi och sen kör vi den är gör ingenting. Där, här har vi en bro. Varför jag väljer brunt, tänker jag, att det matchar den naturliga typ jorden ute i
Var inne och lagt. Och sen ska vi kolla, vi var lite böjt rövoplattor här. Första. Nästan klar med golvet här nu. Nu bestämde vi oss. Till slut så bestämde jag mig vilken typ av golv vi skulle ha helt enkelt. Vad matchade min naturvägga? Jo, det blev en jordig atmosfär i lukt så. Härligt och underbart. Man bara man kan riktigt känna hur det luktar typ brunstig lera här inne. Kolla. Twing. The most pleasant part, furnishing. Let's start with beds. Guests need something to sleep on after all. Men ursäkta taket då. We'll also need chairs and a nice little table so the whole room's appealing to look at. Men taket då? Walls? I got it. Other? Okej. Är det någon som har klottrat i taket? Det var så. Okej, då ska vi välja furniture och då ska vi börja med bed. Rotate it. Queen. Är det Alpa. Här, pass. Och sen ska vi ha... Kabinett. De är låsta, var därför de utgår. Ja, nattduksbord, det är det kabinett. Ja. Det är synd att färgen var katastrof. Change, rotate, backspace, det står... Det känns som en tv-bänk. Ja, okej, okay. Då ska vi ha... Bord. Ska vi, vart ska vi? Här. Soffa. Ska vi ha en coffee table? Coffee table about a coffee table book about coffee table. Här, och sen ska vi ha en fåtölj, en armchair. Och lite ska vi ha i carpet. Har två mattor. Så att vi behövde ha mattor, va? Nej, det behövde. Gardiner. Vart vi ska ha gardiner.
Vad ska vi ha för... Här. Och sen ska vi ha hylla de sista två. Inte rotera den här, då är jag lite sur. Lovely. Uff. Now for the bathroom. Yes. Kollar vi på, eller? Ska vi göra badrummet då? Tycker jag att vi behöver verkligen ha någonting i badrummet. Kan de inte bara få kista ett hål i golvet och sånt där? Vad vet jag. Ska vi se, bathtubs. En. Golvet. Ska vi ha en öde toilet. Tillräckligt med utrymme. Och sen ska vi ha ett fat. Vi skulle ha två. Jag fick plats två. Vilken jävla hjälte är. Vad är det här då? Bathroom wall access. En bathroom radiator toilet paper. Toilet paper. Mirror, mirror on the wall. Bathroom. Det var kul, kul. Skulle hörnet eller två sådär. Så att de som... This room is missing some final touch. Add some cool lights, paintings and standing decorations. Ja, vänta, vad sa nu? Nu skulle vi ju Space furniture ska vi. Har vi. Nej, vi ska inte ha något parasol. Vi ska ha, vad är parasolet? Terrace, okej. Okay. Decorations. Fyra stycken ska vi ha då. Klock. Nej, vi ska inte ha någon klocka här inne. Wooden plate. The bowl. The bowl. Incense. Ja, det incense ska vara jävligt bra att ha. Om det är någon som sitter och bajsar jävligt hårt. Fashion booklet, Opens magazine, är aldrig någon som kommer. Book green, book. Gömmer bokkollektionen där handfatet. Det kanske inte vi behövde ha just inne på badrummet, by the way. Yes, det var bara jag som hade snöat in med att jag får få badrum. Ska vi hitta vi något ljus här? Ett! Bra, då ska vi ha någon tavla. All decoration. Någonting som passar, vi ska ha två wall. Det här blir skitkodigt.
en planta också. Skulle kanske ha en planta på bordet här. Och så ska det vara en lampa. Vänta, nu kör vi lampor som passar natt. Det var två vägglampor. Takten gjort. Yes, och så ska vi ha någon satans. Det sköna är att det är någon jävel som har klottrat i taket där uppe. Jag fattar inte vem det är. Excellent. If your design is ready, you can make the room available for the guests. Okay. Old space. Ska vi kolla och jämföra före och efter då? Kolla! Skulle kanske flyttat sängen lite mer åt höger. Och sen är det typ värsta gröna under. Ja. Där är okej. Badrummet, vilken. På vägg där. Oh shit! Who are you and what are you doing here? Our first guests have just checked in and they look satisfied. It's all thanks to you. Check out the booking app. Checking booking app on tablet. Well, okay, booking time. 105. Every room has a cleanliness level when guests leave. Level goes. Got it. Guest satisfaction. Happiness depends on the cleanliness level of the room and influence factors. Here's the summary of the current hotel name will go there. Renovation progress. I'll press the button to close. Got it. 1,2 stjärnor. Hey, I found a letter addressed to us. Looks like Grandpa left it. Come and check it out. Jag kunde inte hoppa ner där. Jag tar hissen ner. Tänkte att jag skulle. F. Vad pappa? Grandpa? 1,2 stjärnor. Ground floor. Grandpa slätt. Dear kids, welcome to my hotel. I hope you have fun returning to its old former glory. You'll be surprised at what you might find in the end of the road. Kom med. I was right. This letter really is from our grandpa. I really hope we can make him proud. Okay. Read grandpa's letter. Oh, hey, kompis. Jag är nöjd. Behöver inte vara bättre nu. Your quality level. Men vi har ju inget tak ännu. Vi kan ju bara måla taket. Jag vill ju liksom sätta upp typ någon så här fint trätak.
Är det här taket? Garrett. Here we go. Let's pick a name for this place and start working. Wall. Okay. Let's pick a name for this place and get to work. Just new skill, shoot covering tools or press Q and E to enter new. Got it. Hotel. Ska vi se, vi kör. Putsans dirt hole. Ja, vad ska vi göra nu då? Whoa. Good evening. My name is Vlad Romanescu. Vlad the Impaler. I'm staying the night and have a few modest requirements. I like sight. The third, well, let's say I can't get rid of hot-blooded. Light irritates my sensitive eyes. I have some dark curtains. But where is Vlad? Go to room 103. F. Inte vänsterklicka, F. Inte glömma, vi ska vänsterklicka. 103. Det är neråt här också. Och på typ... Så, achieve room quality optional. Vad stjärnor. Prepare room for Mr. Romanescu. Ska vi gå apeshit igen då? Här på... Jag vet inte hur kinkig Mr. Romanescu är, men... Kommer i alla fall få... Tak i sitt. Wow, golden egg! You better keep it! F. Tusen spänn! Det råder ju typ inte några gräst om pengar för mig nu. Den Buddha statyn, den slog i. Jag tror helt enkelt att de inte hade råd med licensmusik eller råd att investera i någon jävel som för att skapa en liten... harmlös trudelutslinga här liksom. Bör gå liksom. Hade jag vetat det då hade det blivit... Eller bra. Nej! Fusk. Going to town on this room. Det är kul att se hur att vi om vi kunde måla en hel. Jag tänkte Vlad, han är Mr. Count Dracul. Det är han som baseras på Dracula, Vlad the Impaler. Och så har vi funderat på om vi ska göra det här rummet då blodsrött då. Hedra Dracul. Doktor Akula på ett eller annat. Så att alla väggar ska vara så här blodsröda väggar. Blood red. Fan fett om det skulle vara inte fanns en färg för blodet. Upp.
On silence in the... The lamp remover. La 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 la. Helvete, nu är jag sönder någon. Rum 104 blev störd. Jag tittar då. Bara fokus på typ väggar just nu. Det är på att vi tittar där. Han har den där. Nice, nice, nice. Kolla vi golvet. Fokgolv här då. Bort där. Det är som att det är någon som kommer att ställa in massa grejer. För jag kan dekorera medan jag håller på att renovera. Gott KBT. Nu ska vi se. Har vi tagit alla... Taket. Det är sämre ut än ni gjorde i det andra rummet. Då har vi sett. Bäddar ur det här badrummet. Någon som hade gjort sina bästa, sett sina bästa dagar i den här toaletten tror jag. Det kändes som det. Jag tyckte att den såg ut som att den hade... Han svingar klart innan man... Underbart. Hammer smashed face. Oj, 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 jag hade den här väggen. Det är en riktig super surprise. Da-da-da. Det stod 100% på väggarna, men jag litar inte på den där procenten. För den där procenten, den blir liksom mycket, mycket tidigare än verkligen. Fasen sen. För golvet. Cleaning. Många soptag. Chargear vi istället. Känns mer tillfredsställande att bara sopa undan allting på en gång. Så här. Det är så här. Optional. 2 stjärnor. Alltså quality room. Antar att allt så här kvalitetstänk kommer när man börjar möblera. Inte liksom att each guest has a different decoration preference. Fulfill the requirement to get extra tip and bonus. Love the smell of fresh air. Ah ja. Hänger någonting. Vem var det som valde att kasta in skräp här? Fan för dig. Hade vi något schysst tak till nu? Yes, yes, yes. Covering. Vadå covering? 3%. Jag står 0 nu här. Vart har... Någon liten tile någonstans.
Jag har missat och slagit sönder. Kan inte vara så här. Not like this. Jag som var så noggrann. Det är 0%. Yes. Och sen på väggarna står det ju 3%. Är det fortfarande 3%? Det kan vara jobbiga 3%. Na. Nice, I found it. Nodsrätt. Nej, jag trodde att det var den som var. Tycker inte. Det är väldigt mörkt här inne. Borde sätta lite lampbelysning åt mig, tycker jag. Det här är ju lite för... 12 här. Jag gillar inte att det är någon som har friheter att springa medan jag renoverar att springa. Att det var någon. Ja, vi får acceptera att det står 1% där. Väggdekoration. Jag hittar fan ingen. Always the last tile that is... Okej. Nu ska vi se. Covering walls. Vi ska ha då walls. Roller paint. Tabbar vi nu. Vi skulle ha typ blood red. Där ja, kolla. Han får ingen, vad heter det... Bondvägg eller något sånt där. Tänker han måste ju få så att han känner sig hemma med allt blod han ska dricka. Målas på dem. Väg här någonstans. Verkar inte så. Nej. Nice. 4%. Och då ska vi se other wall covering, keramik. Vad har vi för keramik? Jag har samma tema här, även om det ser jävligt fult ut. Keramik. Vad bra. Golv. Floors, wooden flooring. Shades of black and red, det var ju liksom ett suggestion han hade. Det hade jag missat där. Add curtains, add candles. Black and red. Och sen ska vi ju
Keramik tiles. Yes. Så vilken smal mosaik bara. Här är det som är blått ut. Har någon sån här. Ja, men här kör mikarna. Och det blir 100% här. Yes. Yes. Excellent. Ska vi se, vad har vi mer att erbjuda nu då? Jag gissar lite eftersom vi, Shades of Black and Red. Walls. Wallpaper, paint, other, wall covering, keramik. Det fanns det fick där. Wall covering. Här är roof. Flooring, nej. Vi har inte fått någonting för taken ännu. Okej, furnitures! Härlig furnitures. Jag har en... Jag har någon här. Bed. Hallå, Dracul. Här känns det som en antik säng. Jag vet inte... Så det känns väldigt trång att två kuddar i en sån där del, en sån där säng. Men vi sätter den där då. Yes, nattduks. Då igen. Kabinetter. Skulle vilja liksom ha möjlighet. Vi har inte fått något tutorial hur man målar liksom. Ingen hur, hur man kan måla dem där. Jag målar dem där. Ett annat sätt. Furnitures, tillbaka till furnitures. Vi ska ha ett bord, eller hur? Tabelé. Det var den här tabelé. En tablé här. Here's. Perfekt. Det var en coach. Va? Bara... Det är skön ut så. Jag hade någon här i början som såg. Det här såg skön. Lite liten ut. Jag ser bara en stor vägg den står vid. Bara rotera den. Okej, det gäller att välja rätt grejer här. Det här... Oh, nu ser jag två stjärnor där. Okej, vi... Oh, att jag inte tänkte på det. Ah, så kan det vara, så kan det vara. Då får jag ta lärdom av det. Som curtains, add som curtain, add curtain. Skulle vilja typ byta färg på dem här. Allting är typ ett stjärnor där. Wide. Thank you.
Hans. Han ville ju ha curtains. Ja, just det, vi behöver ha curtains in the... Curtains. Nej. Då är han väl glad. Finns det fönster inne som det kan... Nej, precis. Vi missar lite shades of black and red där. Frågan är om det är golvet som behöver bli mörkt. En klosett. Två stjärnor. Klart. VG-bild tänker jag. Det föredrar inte. Gör vi själv. Nästan samma. Gött mos. Då ska vi ha badrummet. Bathtub. Det passar perfekt i det där hörnet. Ingen shower. Vi ska ha toalett. Ska vi ha en washboard? Det här ser jävligt skumt ut. Flyger. Vi sätter ner kabinett. Ska vi ha två? Den. Jag skulle bara vilja sätta in den. Vi väl... Det ser jätteskumt ut. Åh, from accessories. Hade vi inte massa... Här... Jävla mycket dekorationer. Add candles. Woodman, Buddha lantern and flower pot. Vaser. Jars. Jävlar om man kan dekorera ut. 1,7. Vi ska ha två stjärnor här också. Måste ju pimpa ut det här stället. På hur det ser. Glas ut. Tjena Peking-supporter! Tack så mycket. Tack så mycket. Peking, du är ett bra lag du håller på. Peking FTV. Det är synd bara att vi verkar inte få den där isländska tränaren. Tack så mycket. Ja, att du tycker det. Nu kanske jag inte spelar det bästa intressantade spelet i alla fall. Om jag säger så. God jul på dig och gott nytt år! Jag försöker göra det. Vi ska ha, det är Vlad som ska komma hit. Han ska sova hos mig. Bad. Paler. Det är den som man baseras drak. Verkar som att det regnar. Oh, fisktank ska.
Jag hoppades på att det skulle vara klart med ny träning innan nyår. Ja, jag hade hoppats faktiskt på han som tränade vikingur. Typ i hans typ bästa fotbollslag. Han kändes väldigt intressant tyckte jag. Alltså, jag gillar när man går utanför boxen lite grann. Men eftersom han inte... Som det verkar som så erbjöd Norrköping alldeles för lite pengar till vikingur. Att de tackade nej då helt kort och gott. Och även tackade nej till framtida förhandlingar. Köpings alldeles. Så att nu vet jag inte. Det var ju prat om... Var är det någon ungdomstränare och någon isländsk ungdom? Som vi tränade förut. Nej. Och så det är Vlad så ska vi se lite. Ja, vi har inte det tema. Nej, alltså bara... Perfekt. 2,7. Vi måste upp till två lamps. Nu. Varför? Gång där hotellet. Jag vet inte vilken tränare som blir. Jag tyckte väl liksom inte egentligen vår danska tränare vi hade här att han inte riktigt... Jag fick inte känslan av spelidén. Liksom. I vissa matcher så låg vi på att pressa jättehårt och i vissa matcher så föll vi tillbaka. Jag fick ingen liksom röd tråd hur han tänkte vi skulle spela. Så att, jag var lite på så här blandade känslor när jag spelade honom. Men resultatet talar sig själv och slutar vi nicka. Ja, det är... det är väl liksom underkänt om man... Det här blir bra. Okej, vi skulle, han ville ha två stjärnor, så vi måste ju... Furnitures här nu. Special. Allt det här är typ... Here's party technology. Ah, vi kan se. Jag vet någonstans. By floor speak. Ett stjärne. Det här ser lite lustigt ut om bara svävar i luften så. Så har någon bänk och något. Tables. Det är väl någonting. Inte så. Vad heter spelet du spelar? Spelet heter Hotel Renovator. Jag vet inte exakt om det släpptes i år. Det stod 2023. Det kan mycket väl ha varit lite early access en stund. Jag vet inte ihåg vad det kostar nu heller. Jag brukar vilja testa så här lite udda spel fredagar. Sådana spel som jag typ normalt inte brukar... Jag stänger upp den här.
Perfekt. Försvinner min röst ibland? Vad skumt. Det är bra att du säger det. Frågan är varför då? Sen att det inte är något annat typ ljud i det här spelet, det är ju lite under. Det är bra att du säger det, att min röst försvinner. Men vad det kan bero på? Om det är någon tröskel, någon filtertröskel jag har ändrat här eller något som gör att... Så. Ska vi se. Det jag gjorde nu är att tröskeln för att den här micken ska ta upp ljud. Jag är bättre. För att, ja. Vi får väl se. Det kanske är så att jag pratar lite så här ojämnt lågt och grejer. Det är att den... För jag har haft någon annan som klagade på det för någon, några veckor sedan. Annars vet jag fan vad det kan vara. Då blir det här Google is your friend, om man säger så. Då får man börja kolla det. För jag har inte märkt av det när jag spelar något annat spel. Jag har spelat in off-cam, om man säger så. Jag försöker få, som du ser uppe i rummet, de lila stjärnorna uppe i vänstra hörnet är 1,7, det är lila där. Jag ska försöka få upp det till 2. Och därför försöker jag placera ut sånt som har... Nu är vi uppe i 1,8. Min mix skulle ta bort bakgrundsljus så att jag inte skulle höra när min familj höll på att låta, men det tog bort del av det som jag sa förut, tror jag. Ja, precis. Jag har också så. Egentligen inte att ta bort bakgrundsljud i sig, utan jag har ett filter på som gör att jag inte ska kunna låta för mycket, men själva tröskeln för att den ska ta mitt ljud, alltså min röst, kanske var lite för... högt satt i decibelmässigt, om man säger så. Så vi hoppas på det. För det är lite olika. För ibland så händer det ju att man använder mikrofonen någon annanstans i någon annan ting. Och då ser man liksom att oj, här är ljudet alldeles för mycket. Liksom. Och då får man sänka volymet på själva röstinspelningen. Och då blir det ju tokigt i det här programmet OBS då. Men det är jättebra feedback. Jag tackar för det. Jag tackar för det. Vi ska försöka få... Mirrors är inte bra. Wall lamps hade inte heller någonting. Just det, vi skulle ha candles. Palace furnitures. Den såg ju flådigt ut. Nej. Party, technology, mirror, ceiling lamp, lamp, lamps, plants. Måste vara här någonstans i sånt fall. Ja, vi ställer över 2 kaffemuggar, det brukar vi stå. Hur funkar spel? Kan du göra lite vad du vill eller går du på listan? Det finns 2 game modes när man startar spelet. Det ena är ju då story, kampanj som jag kör nu. Och det andra är, vad heter det nu igen? Så här. Där man kan göra typ vad man vill. Och nu vet inte jag, nu just nu så är det väldigt strikt. Vi har renoverat rum 101 här i början. Om vi kan få komma in här. Jag valde naturinspirerat här. Så här ser det ut då, inte alls, men när jag är färdig. Jag hade ingen möjlighet att göra något tak, så jag klottrade lite på taket där. Men så här blev det rummet jag valde, det var grönt. Och så valde jag någon brun heltäckningsmatt där för att det skulle matcha naturtemat, om man säger. Och det finns även badrummet som någon har varit ner, min gäst har skitat ner, satans mycket här.
Vi betalar 200 spänn typ om dygnet. Annars så ser det ut så här när man börjar. Det ser liksom för jävligt ut. Och då får man börja med att liksom bara springa och hacka undan allting. Och vart efter så får man ju då, man kommer låsa upp mer möjlighet till designerrummen. Det har jag redan gjort på en gång. Och allt sånt där och grejer. Och nu var det ju så att vi skulle få en gäst till i rum 103 som heter Vlad. Och så, som jag säger då, Vlad, det är ju Dracula. Och då har vi inte fått någonting för att fixa taken ännu. Men golvet fick kunna lägga ut parketta nu. Sen har jag designat badrum här för att Vlad ville ju ha rött och svart. Så vi körde på det så blodigt som möjligt. I övrigt så är det ganska fritt vad man ska använda för någonting, sätta ut för någonting och det. Ja, du ser att jag har cash 83 000 så säkert ska man ju... Här i början så är det inget problem med cash, utan just det jag letade efter ljus här var ju för att uppfylla Vlads önskemål med att ha candles. Jag hade för mig att jag hade sett det någonstans här. Som sådär till exempel. Hur många ligstjärnor skulle jag ha? Det stod att jag skulle ha 2. Jag har 1,8 här nu. Och jag har ingenting som är 3. Om man säger så. Utan jag har inte låst upp en sån fin förmåga ännu. Ja, de vill inte passa där. Så nu försöker jag bara... Det där gick inte alls som planerat. Försöka placera ut dekorationer som har 2. Det var så jag tänkte här. Men jag hittade ingenting. Cookie jars, plate, glass, knife, spoon. Okej, här hade vi candles i för sig också. Placera det där. Så just nu så typ känns det som att jag bara ska springa och försöka få upp det till 2. Jag skulle ju kunna skita det här nu egentligen. Ja, men vi placerar väl ut mer candle. Kristallpäron. Oh, jävlar, alltså där, vilken meningslöst skit egentligen. Nu gör vi så här. Open spacebar. Då ser du hur det såg ut innan här då. Så där såg rummet ut innan och så här ser det ut efteråt. Och badrummet där. Book the room. 200 spänn. Och jag misstänker att om vi springer in här så ska vi... Style reward, 1000 spänn. Men... Well, this is not what I expect ever. I noticed that the hotel has a basement. Could I have a look inside? Jävla skit, Vlad. Han är gnällig. Vart är du, Vlad, då? Du såg inte ut som Vlad. Flytta på dig. Och sen är det så här jobbigt att F... Go to the basement. Ground floor. Antar att det måste finnas... Okej. Okay. Jag tänkte säga det. Här har inte jag gjort någonting. Hur kommer vi till... Jag ser att det är där borta någonstans. Open the door. Nähä. Yes! Kolla, jag hittar basement här till slut. Please do not turn on the light. I can see just fine. The interior is dark and damp just as I prefer. And what is this chest? Det här låter precis som ett Selma. F, ja! Kolla, det är Vlad. Alltså, jag tänker så här... Man bara, om jag vill öppna någonting, då känns det mer naturligt som så här, till exempel att man ska vänsterklicka eller något sånt där. Eller liksom, eftersom högerklick är meny.
vänsterklicka för typ öppna någonting sånt här liksom. Nej, men då kan man kan flytta, ta tag i så här. Men om jag ska öppna en dörr, då måste jag liksom trycka på F. Det känns så onaturligt, allt annat kommer och klickar. Jag antar att det här är min... Du sa open chest, varför kan jag inte bara vänsterklicka här för? Nej, då måste jag trycka F. Fresh. Jag ska ha Vlad som ska sova i källaren. Det är precis min smak. Ursäkta Vlad, jag försöker städa ur din nya sovplats här. Jag vill inte ta fram. Åh. Godnatt Vlad. Godnatt. Det kanske går, jag har inte kollat någonting, men jag tycker att det borde vara grundinställt istället. Och tack på att jag kommer nog inte spela det här mer än ikväll, det här spelet heller. Kan vi inte bara vrida på så att vad så kul, jag la kudden utanför. Well, great! We kill two birds with one stone. While our strange guest sleeps in the chest, our new customer can stay in room 103. We doubled our income. Yes. Och så som här, varför är det ingen röst på det här talet till exempel? Alltså det är så mycket som är så basic skulle jag vilja säga. Ja, vi börjar väl med... Trashar det här hörnet då. Oj. Det var inte riktigt meningen. När det väl har slagit sönder... Oj, ett guldägg igen. F, F och så. Tjaching! Fick vi 2000 spänn. Ska vi... Swing! Så. Kan vi få bort de här i hörnen eller? Nej, det gick inte på det här sättet. Det var för jävligt. Då får det vara smutsigt här då. Har du inte sett när du ändrar den där tröskeln? Nej, min teori är att... Nu ändrade jag tröskeln så att jag liksom... Mitt tal... Alltså som det varierar ju ljudnivå att den hela tiden blir så där. För att... När jag använder Teams på jobbet, när man har möten och allt sånt där, eller pratar med någon, då vill man inte ha superhög volym på talet. Alltså, så då är det bättre att de får justera det. Liksom. Så då har man dragit ner det lite. Och då blir det kanske tokigt i det här programmet och i OBS istället. Så det är jättebra. Hur länge kommer du vara live? Jag brukar köra till 12 i alla fall. Vi får se här vad som händer, om man säger så. Som sagt, vi har dekorerat två rum. Jag tänker eftersom nu skulle stå det här klart och tydligt. Add microphone stand, electric guitar och det är väl någon sånt här. Antar att det är under electronics någonstans som vi hade. Då får vi kolla. Där, technology. Add video camera. Men här fanns det ingen video camera. Då blir det ju svårt. Vart finns den där jävla videokameran då? Är det port kanske? Nej, det är en massa diskokulor och grejer. Total destruction. Ja, men det är bra feedback också att du säger att det inte försvunnit rösten. Kanon. Studio lamp. Studio lamp. Det låg under special. Okej, nu ska vi se. Okej, nu ska vi se. Studio lamp. Och här hade vi ju petballs också. Det, om vi ska ta. Electric guitar.
Ja, vi ska ha två studio lamps, by the way. Så där någonting. Microphone camera. Är den kameran eller? Vi måste mörsa sönder lite till här. Gamla grejer här. Okej, det var inte riktigt... nej. Tanken att jag skulle ha sönder hela den här skiten. Nej, då lampa. Nu ska vi se. Vi skulle ha en camera till. En camera. Jag förstår inte varför det typ inte är något typ annat ljud än det här ambienta. Och jävlar vad han röjer. Hon valde att stoppa mikrofonen i håret istället. Ja. Är det inte bättre att spela gitarren istället för att bara ha den runt mig? Oj. Det är sånt här man ser hur bra kvalitet det är på spelet. Nu har jag i alla fall lite gitarrljud bakom här. Den där basen, han verkar ju veta hur man gör. Men gitarristen, han har ingen aning om hur man spelar gitarr. Ja, men basisten ändå ser ju ändå ha ut i alla fall kunna hålla instrumentet. Men hon... jag gillar henne dance moves. Jaha, nu börjar han hålla gitarren åt andra hållet egentligen. Han vill bestämma sig. Jag sköt på lite julledigt. Har du nog julledigt här då? Mellan jul och nyår eller något sånt där. Det är väl skitskönt. Ja. Vad ska vi göra? Lobby. Ska vi förstöra lobbyn här nu? Okej. Antar att det ska vara musik här. Jag antar att det är något... Jaha. 3 veckor i tisdags. Så du har haft typ en vecka redan då? You truly are a master of disaster. This video is going to rock. Ja, om ni lär er spela lite så lär det vara... Look at this mess. You better start renovating the lobby right away. Nice. 20 000 spänn. Alltså jag tycker vi ska sälja det här hotellet nu. Jag tänker alltså, vi börjar det här med 100 000 och nu har vi nästan 105. Plus att vi har 3 gäster som betalar någon form av avgift för att bo på det här. Tänk dig själv att du kommer. Schysst, jag ska komma in till ett hotell. Jag ska bo för natten. Och så kommer man in och ser det här och bara... Nej, kanske inte riktigt med den approachen jag skulle ha på hotellrum. Varför? Han är ju... Den. Jag skulle inte säga han. Den är ju... Tall-ish. Jag vet inte. Men det är lite charmigt att spela sån här spel som inte riktigt är top of the line alla gånger. Att det är så mycket som man kan ifrågasätta liksom programmeringsmässigt och det. Ja, vilka... Hittar vi någon schysst wall? Oh, det där såg ju lite exklusivt ut. Nästan lite så här Hellraiser warning på det hela. Okej, det här är ett lounge room.
Nu så här, nu får vi klicka runt överallt. För spelet kan inte tänka själv för en enda sekund. Men det här ser ju sånt här man ser ut typ på så här 60-talsfilmer eller något sånt där exklusivt. We go for it. Yes. För innan här då behövde jag liksom välja liksom typ markera ut alla ställen i hela det här jävla varje platta för sig i första rummet. Det behöver jag inte göra nu som du ser. Nu räcker det med att bara klicka på varje så här vägg. Bli klart. Och jag gör det väldigt simpelt för mig. Ja, jag vet. Oj. det kostar att tapetsera om man säger så. Nu ska vi se. Ska vi har vi några wood wall covering wood här? Kör bricks här inne då. Kanske vi skulle haft en annan än den bruna färgen, men ja. Det ändrar vi inte på nu. Se, vi hade lite här också. Jag tänkte att jag skulle ha... Oj. Walls pattern. Ja, det går som tak det där. Det var ju satan också. Hur länge har du på med YouTube? På den här kanalen tror jag fick upp någonting att min kanal fyllde år nyligen. Säkert är det så här, november 2013 tror jag på den här kanalen. Innan dess så gjorde jag och lillebror en annan YouTube-kanal som heter Spelbröderna. Där vi typ fokuserade mer på recensioner och sånt där och grejer. Som... tog ut med tiden bara. Och då startade jag den här kanalen för att göra mer så här, typ bara let's play videos. Jag gjorde lite allt möjligt. Gått över mer till live streaming nu som jag sen typ klipper upp och bara lägger upp serierna på YouTube om man säger så. Jag har ju kommit add-ons eller om man säger till OBS att nu streamar jag på tre plattformar samtidigt. Det är ju både YouTube, Twitch och Kick samtidigt om man säger så. Så man kan välja liksom sin vad heter det? Önskvärda plattform att se mig på om man säger så. Nu ska vi ha golv här också. Vi ska inte ha gräs. Det är helt fel. Wooden flooring är något sånt som jag känner för. Det här fiskbensmönster sånt här, det har jag fört svårt för. IRL. Är det någon som gnällde någonting? Rum 101. Och det är en jävla spöksymbol där. Jag antar att det börjar bli skitigt eller något sånt. Vi kanske måste springa dit och städa. Vi kör den här. I hela. Det får vi även i lounge-rummet här då. Fick vi plats här bakom också. Så. Det är exakt men säkert. Så 10 år alltså. Ja, på andra tror jag att vi började. Vi hade ju vår blogg. Och sen gjorde vi där. Då började 2011-12 någonting tror jag vi började där. Så jag håller på 10-11 år. Ja, 10 år kan man säga. På den här kanalen och det. Gjort det på en hobbynivå. Insåg att ganska tidigt att jag kanske inte hade den personligheten. Den flamsigheten och den tramsigheten att... bli stor på YouTube eller tjäna massa pengar. Jag har experimenterat en massa typ överlag så här.
Jag gillar liksom den här tekniken runt omkring egentligen lite mer. Det här med att hur funkar ljud, hur funkar bild, hur får man allt sånt där att vara liksom, att det funkar liksom. Det är liksom någonting som jag är intresserad av mig för mer, om man säger så, än att vänta. Repair. Hur kan man laga den då? Guest love, stylish interior, each finish lobby, functional hotel. Okej, okay. Nu måste vi fixa golvet här. Så att om man... Nej, vi ska inte... Vilket golv hade vi nu då? Den hade vi. Så. Kort och gott. Du har det, men du har bara haft otur att det inte har blivit stor här på YouTube. Ja, precis. Jag är som jag är, och jag hade ju... Jag insåg att det liksom, jag växte inte alls mega mycket. Pokémon Go var jag tidig på. Det var väl där jag fick väldigt många följare. You have some cleaning to do. Whenever it rains, the hotel turns into a muddy swamp. Oh, no shit. Okej, okay, då måste vi städa här då. För att mina gäster vet inte hur man... inte går in med skor då. Om man säger så. Ah, vi glider väl upp och kollar alla... Okej, där var vi redan. Alla andra hotellrum är uppe då. Dracula tror jag inte bryr sig så mycket. Men jag är den som jag är, och tittar jag tillbaka och det... Oh, tjena kompis, du bara... Bara flyger möbler upp i luften. Men det är som det är. Och... Vi gör så här istället, så får vi... Det är så många soptag för att han ska få rent så här i sånt fall. Men sen har jag tittat på andra som är större på livestreaming och på YouTube och grejer, så kan jag bli så här förbryllad över, varför är jag så jävla dålig och tråkig när jag tittar på vissa andra, hur de är. Liksom jag tänker på att så jävla usel tycker inte jag att jag är ändå. Drakar gillar inte att läsa böcker. Följer du efter mig? Du är ju typ varje rum. Jag skulle bara kolla om det var skitigt där inne, men... Ding! Min ägg i receptionen sa att det var skitigt. Det var inte så farligt. Men, det är så där. Och jag är väl lite mer åt det här... La jag ingen golv? Jo, jag hade för mig det. Jag brukar vara petig. Nördigare hållet. Sådär. Men har jag inte lagt golv överallt? Vart är det jag har... Covering. Det här är inte lobbyn, eller hur? Det här är restaurangen. Vi ska renovera lobbyn. Nu blir det. Nu. Basic design. Så bra. Furnitures. Vi ska inte ha någon säng. Vi ska ha cabinets här. Det var en soffa. Jag försöker välja sådana som här är de som har två lila stjärnor. Men när du ser att du live, så hoppar jag alltid in och kollar. Du är alltid välkommen. Vilka dagar livestreamar jag? Jag brukar köra... jag brukar säga att jag har 3 dagar som jag kör ett huvudspel på. Varje fredag är det alltid livestreams. Varje fredag så är det ett spel jag aldrig har testat innan eller aldrig har livestreamat innan. Och då kan det vara om ett spel till exempel som vi tar som Alan Wake släpptes en fredag här för mig, eller torsdag och sånt där. Och då livestreamar jag det en fredag. Och det är min huvudserie just nu. Lords of the Fallen var likadant, till exempel Tears of the Kingdom med Zelda, Final Fantasy 16 och sånt där.
Annars när det inte är någonting supernytt spel, om man säger så, som jag ska införskaffa, att då brukar jag titta på sådana lite mer tramsigare spel som sånt här. Jag är sån här. Jag skulle aldrig hela mitt liv spela det här spelet om det inte var för att jag streamar en fredag, om man säger så. Det här är liksom lite utfyllnad. Det här är liksom lite udda spel som jag aldrig i mitt liv skulle liksom spela i övrigt. Och då blir det de här lilla experimenten då istället, liksom att man spelar sådana här spel liksom. Och så att jag streamar då, om man säger, måndag, tisdag, onsdag, fredag, söndag. Torsdag, lördagar umgås jag med, lördag umgås jag med hela familjen, och torsdag kvällar umgås jag med frun, om man säger sådär. Så huvudserie brukar vara måndag, tisdag och söndag. Så det är 3 dagar följd. Så just nu, ska man titta på Alan Wake, så är det då söndag, måndag, tisdag brukar jag säga. Onsdagar brukar jag köra retro onsdag, som jag säger. Alltså då brukar det vara ett äldre spel. Alltså från 90-talet typ. Eller äldre. Och det är väl någonting som kanske ändrar sig här fram under 2024, för jag spelade precis Chrono Cross och det var lite för långt att spela en gång i veckan bara. Det tog sån himla tid att bli klar med det spelet, om jag säger så. Så jag kommer nog kanske på något sätt ändra upplägget där på det spelet. Onsdagar, att det kan vara lite mixtrat där, om man säger så. Lite blandat. Att ibland är retro, ibland är huvudserien, som till exempel Alan Wake då, om man säger så. Så att det där blir nog, det här passar bra, mixtrat här framöver, om man säger så. Vad ska jag göra på nyår? Julafton kommer familjen hit till mig. Farsan och svärföräldrarna kommer hit, eftersom det är de som har julklappar till barna, och då är det bättre att de kommer hit med julklapparna än att vi ska behöva åka till någon annan på julafton och sen den andra släkten på annan dag jul. Så då kommer de hit. Och vi käkar lite, umgås lite. Det brukar inte bli så himla supersent på kvällarna, så skönt där. Och sen åker de hem och man kan sitta och prutta och ta det lite lugnt så där och det. Mellan jul och nyår är jag ledig. Ingenting planerat direkt. Blir att vara med familjen. Nyår brukar vi vara hemma faktiskt och bara ta det lugnt. Det brukar bli klassisk oxfilé jag steker med klyftpotatis och något sånt där, och sen går vi ut på garagetaket för att kolla på fyrverkerier typ. Barna är ju, vad är de? De är 5 och 9, vilket gör att man inte kan dra iväg direkt mycket, för om man ska visa lite respekt åt vår 5-åring i alla fall liksom. Han orkar ännu inte riktigt vara vaken till 12 riktigt sådär. Han behöver ha sin nattsömn, om man säger. Tycker den där ändå. We have a problem. Our elevator is jammed. What do we do? Vi avvaktar lite, va, tills jag har placerat ut de här stolarna som passar här. Och så är det en chair till. Ska vi se, hittar vi någon som passar i det här hörnet? Såg ut som att du svävade lite faktiskt. Det var ju, oj, nej! Så. Fan vad, ja, själv då? Vad ska jag göra själv då? Kollar på någon annan sport än fotboll? Ja, det är ju hockey då i sånt fall. Och sen är jag sån här. Jag tittade lite på ski cross idag.
Sök på sexan. Jag brukar inte titta så, det är typ skidskytte kan jag titta lite på för att det händer lite. Längdskidåkning tycker jag ofta är det lite för segt. Sådana så här som övriga vintersporter eller sommarsporter brukar ofta svara då. Sommar-OS. Så här, VM eller något sånt där. Precis som vinter-OS och vinter-VM eller något sånt där. Den enda sport som jag följer då kontinuerligt, jag tittar typ alla Norrköpings matcher. Brukar jag försöka se i Allsvenskan. Jag tittar på alla Formel 1-lopp. På något sätt så har jag älskar Formel 1. Och sen försöker jag ju då titta så mycket jag kan på hockey då, SHL. NHL blir inte så mycket utav just på grund av att det går på nätterna, om man säger. Och vilket lag är hockey då? Man skulle kunna tro, eftersom jag är ju från Södertälje, om man säger så, och bott i närheten av Södertälje, att man skulle kunna hålla på tokarna. Men när jag var liten, då var det ju så att alla bara, man skulle hålla på något lag och det. Vissa höll på Björklöven och Luleå och Modo och det var Djurgården och AIK och sådär. Och jag bara kände att jag ville hålla personligt på ett lag som ingen annan höll på. Det var liksom det var. Så då på det glada slutet på 80-talet eller något sånt där så ville jag vara lite egen och började hålla på Färjestad. Och sen har det blivit en grej att jag håller på Färjestad. Sen att under 90-talen så var Färjestad ganska bra. Och man bara, mycket trevligt att man fick. Vi sätter den där. Och så att jag håller på Färjestad i hockey då. Kort och gott. Ingen märkvärdigare än så. Det är många som brukar tycka att hur fan kan man hålla på det? Och det håller jag med om. Men jag brukar säga samma sak. Hur fan kan man hålla på Djurgården till exempel? Ja, nu råkade jag ju kliva åt sidan precis här när jag skulle passera ut den där. Så den där får vi flytta på sen. Jag tänkte det skulle vara lite. Oh, hey, we have a problem. Our elevator is yeah. What do we do? Hire help. Repair it myself. Oh. Use crowbar. Nu ska vi laga. Nu blir det. Thanks. Great job. It's working. Nice. Right. Jag insåg bara hur jävla skicklig jag var. Det var den som vi flyttade och satte lite för. Hej. Det är svårt så här med höjden eftersom det inte finns direkt någon mått och grejer. Vi ska ha mer hyllor här. Vad ska vi ha någon spännande hylla här emellan? Ni vann ju 7:e rundan i slutspelfinalen 2022 mot oss. Och vilka är oss? Vilka vann vi då mot? Jag vet att vi vann där, men jag kommer inte ihåg vilka vi mötte. Luleå. Jag får lov att säga, Luleå är ju sånt här lag som jag tycker är att har de senaste åren en superstabilt grundspel. Alltså som serielunken om man säger så här. De har sitt sätt att spela, de är konsekventa i sitt spelande. De får resultaten med sig och allt sånt där. Men sen när det kommer till slutspelet så har Luleå överlag tycker jag saknas de här spetsspelarna. Den här lilla extra umfen för att höja sig om man säger så för Luleå. Det är liksom den bilden jag har haft av Luleå de senaste åren. Liksom. Att de liksom har saknat liksom den här spelarna som kan höja sig. Färjestad tyckte jag hade det 2022 liksom. Och ofta så är det de lag som har de här spetsspelarna som ändå kan liksom höja sig när spelet blir lite mer fysiskt, lite intensivare, liksom lite mer, det hakas lite mer, det är lite fulare så här liksom. De som har de spelarna för att liksom kunna som höjer sig helt enkelt. De brukar, tycker jag, liksom, de brukar gå bra för i slutspelet. Liksom. Och jag tycker att Luleå många år, om man säger så, har saknat det lite grann, om jag ska vara helt ärlig.
Men nu ska vi se. En bok, en magazine. Här ska vi inte bara, jag orkar inte lägga ut. Det här ser bättre ut. Om de hade fått plats. Där någonting. Och där hade vi candles. Kolla. Trevligt. Håller med. Flora är ju typ 3-4 eller 4-0 där i finalen. Det ska inte hända. Inte i en final ska man ju... Då måste man ju bara göra mål. Så är det ju. Men det är liksom det som jag har upplevt Luleå haft största problemet med. Att inte ha spelare som höjer sig. Men i år så tycker jag att Färjestad har ju ett riktigt jävla bra lag i år. Och i år så känner jag att det är många lag som... kommer kunna kämpa mot Färjestad i slutspelet och har det svårt om man säger så. Kort och gott. Det är inte så mycket att göra åt. Wall decorate. A man with newspaper and oil paint. Nu ska vi bara titta på. What? Soundproofing. Det kan vi ta på väggarna. Oh. Wow. Kan man inte rotera? Det var ju olyckligt. Vi försöker vara kreativa med de mönster här då. Det här är någonting. I år har slogs mot er första plats men ligger nu på åttonde plats med 14 poäng från er efter att halva säsongen har spelat. Jag tycker den här tabellen i år, om vi tar bort egentligen för Färjestad som typ ledit nästan hela året, så tycker jag det har varit svängt väldigt mycket i år med lagpositionering. Så Malmö öppnade ju väldigt bra och så bara har klappat ihop. Linköping är lite halvdåligt i början men ligger med högre upp i tabell. Alltså jag tycker att det har varit väldigt många lag som liksom, det har varit så tydligt, nu går laget dåligt och då rasar man i tabellen verkligen. Medans vissa lag har gjort andra resan istället. Det har varit en väldigt svängigt år tycker jag. Jämfört med tidigare år. Tidigare år så tycker jag att det har varit mer stabilare. Vad heter det? Den var lite för hög. Den var lite för låg egentligen. Så det är min skillnad. Oh, här kan vi ju. Kunde inte sätta den närmare där. Okej. Varför kan vi inte sätta dig i hörnet för? Aha, det är bladen som ställer till det. Ah, okej, skitsamma då. Flowers, flowers. Uh,
Den här gick ingen mindre bra. Kan vi... Ja, det är bladen som ställer. Nu kanske det blir bättre. Kan du höra det? Det måste vara den crazy hen igen. Hon är på en av de hotellflores. Se om du kan hitta henne. Suspicious enter room. Suspicious activity. Nu är det någon gang rape här uppe. F. Varför börjar jag hålla på Peking? Det finns faktiskt en ganska en mer naturlig förklaring till varför jag håller på Peking egentligen än vad jag håller på Färjestad. Vad fan ligger tärningar ute? Vadå? Dice battle, vad händer nu då? Nu ska vi ta en slurk här innan vi börjar med något. Var att när jag själv spelade fotboll som barn och växte upp, så var den första allsvenska matchen jag såg mellan två fotbollslag var Norrköping mot Djurgården på Parken i Norrköping. Jag tror jag var 9 år eller något sånt där. Och då hade jag spelat fotboll något år innan då. Och sen dess så skulle jag vilja säga, så var det liksom att jag vill spela för Norrköping. Det var liksom det jag skulle, det skulle vara skithäftigt. Det var liksom det jag spelade och tränade för och allt sånt där och grejer. Så då helt enkelt så var det så att jag började hålla på Norrköping för att jag ville spela för klubben liksom. Och det spelade jag på och tränade. Jag var ju ganska duktig ändå i den regionen jag spelade i. Jag spelade ju mot, vi tillhörde ju assyriska och syrianska ungdomsmatcher och lag där. Så att vi hade ju väldigt många tuffa matcher, för de var ju alltid väldigt duktiga på ungdomssidan, om man säger det. Och väldigt tekniska utav sig om man jämför med oss svenskar, om man säger så då istället. Om vi ska kategorisera oss. Vi leker inte lika mycket tekniskt med bollen, med att bolla sådär i vår ungdom. Vi gjorde inte i alla fall. Men jag vet om att vi hade scouter som tittade på oss för att bli uttagna i distriktslaget eller vad det var. Och sen kom man upp till åren och man började jobba, och då fanns det inte längre någon möjlighet till egentligen träning. Jag började jobba 3-skift på en gång som typ 19-åring. Nej, 20-åring var jag. Och då färblade det inget mer med träning, om man säger så kort och gott. Inte mer än så. Ett. Chicken wins. Ja, jo, det förstod jag. Yay! Vad är det bästa av? Okej, jag ska spela 5 gånger. Oj. 4. Där, nu vinner jag. Bäst av 5 verkar det vara. Yes, nu kan jag inte... Yay, nu har jag vunnit. Kan jag inte komma ifatt? Tre. Ja. You won. Congratulations. Tack. Alltså, kommer jag ihåg var väl när vi senast spelade... Man fick 2000 spänn. Senast spelade i Superettan, kommer jag ihåg då. Och när Totte Nyman sparkade upp oss där från Superettan till Allsvenskan. Jag stod i sängen och hoppa. Fan, då var jag glad. Det var många år sedan nu. Renovate the lobby. Ja, då... Oj, wow! En riktig rockstjärna fick vi hit. Don't trash the hotel. Ja. Det här är också så här typiskt sätt man ser hur lång tid det tar för spelet att ladda in allting. Liksom hur jävla dåligt det här. Och sen är det covering. Men vad är det med... Hur många lampor är det jag ska placera ut eller? Om vi går ut... Renovate the lobby. Nu. Vi ska en blandplanta till.
Hade vi inte någon liten fjompig här innan? Så. Lamps. Där ska vi inte ha någon. Där tar vi en där istället. Kan vi placera dem här i fönstret eller? Det går, men. Det var väldigt mycket. Okej, wall lamps. Men du är också en väldigt rolig kombination. Du håller på Lule. Det var inte mycket till lampor. Och Norrköping. Det är också en väldigt rolig kombination skulle jag säga. Om man säger så. Ska ha två, hittat plats för två till sån här. Taklampor. Ceiling lamp. Här inne kör vi något modernt. Säga. Luleå från pappas sida, född och uppvuxen i Luleå. Norrlänning. Samt har du spelat Luleå som ungdom. Sedan så är Norrköping mamma. Hon är född och uppvuxen här och alltid gillar fotboll. Ja. Det fanns, oj, rätt naturlig förklaring till det också. Jag har sagt till min dotter däremot att om hon börjar hålla på något lag annat än typ Hammarby är väl det som är acceptabelt. För det gillar ju far. Och nu händer någonting här också. Ja, jag fick betalt. Så det skulle jag väl kunna på ett sätt då acceptera. Bara för att det finns någon naturlig förklaring till dem. Men skulle hon börja hålla på AIK eller något sånt där. Nej fy fan, alltså, så säger jag bara. Jag skulle vilja rotera den istället. Varför måste vi ha massa speglar för? Ja, nu fick vi fyra, så ska det vara elektronik. Technology. Turntable till Big TV, Curved TV. Wall mounted. Ja, men det är. Och där. Repair front desk. Hold space. Bachelorette party. Hiya, we're throwing a bachelorette party for our friend Abby Jail and would like to stay there for a few days. We need a special room for the bride to be. Here's a list of requirements, okay? Då ska vi renovera. Book room 107. Okay. 10,000 för att uppgradera. Four guest book in the. Oh, nej. Hur gör det här då? Anta att det är någonting här. Booking. Floor 1. Room 107. Okej, det får vi ta sen. Okej, 21% renovation pro. Cleaniness 9,8. Vi kanske ska städa. Kolla in room 101-103 där då. Innan vi ger oss på room 107.
Går du att kolla live på några Peking-matcher, typ några hemmamatcher för Peking, eller kör du bortom mot någon? Nu har det blivit dåligt de sista två åren, men ofta så brukar jag försöka se en match i alla fall per år. Ofta så brukar jag släppa med farsan, och då tittar vi ju på Norrköping mot Hammarby. Eftersom jag bor ju i Gnesta, så att om jag ska åka upp till Stockholm tar ungefär lika lång tid för mig som att åka till Norrköping, om man säger så. Tidsmässigt liksom. Och då brukar vi dra dit och titta på det, och då brukar vi titta på Hammarby, eller Norrköping mot Hammarby då. Men då har det blivit lite dåligt här på sista åren liksom. Det är väl lite det som oftast har varit. Annars så blir det mestadels TV då. Just av praktiska skäl skulle jag påstå. Är någon jävel som bor här inne håller på att smutsa ner? Under sängen hela tiden. Housekeeping, housekeeping! Fan, du såg ju ut som Jason Statham typ. Jävlar, vänta, då gör vi det här istället. Så vi vet att det blir rent. Sluta smutsa ner under sängen och mattan och grejer det. Ja, men det här... Okej, badrum. Jag tänkte säga, fan, är det någon som stulit badkaret? Men det kom tillbaka där. Ja, du verkar vara en psykopat, så du står och tittar in på en röd vägg. Du borde liksom... ha lite skeptisk. Alltså, det är ju så ungefär så det brukar vara att... Nu hockey är lite svårare nu. Förut tittade vi på hockey när SSK låg uppe i SHL då, eller elitserien då. Då var vi uppe och tittade varje år en eller två matcher, farsan och jag. Eftersom han håller ju på SSK. Men jag åker inte upp till Stockholm för att titta på när Färjestad är på besök. Och då blir det ju ibland att man har dragit till Karlstad istället för att se hockeyn. Kommer jag ihåg, nu var det många år sedan. Men vi var titta, kan det ha varit... Ja, du måste... Oj, du var långt tillbaka, tänker jag nu då. Och då åkte ju Färjestad ut i semifinalen mot Luleå, kommer jag ihåg. Något år. Ja. Men jag tänkte runda av där nu. Hon är ju 20 över 12 här. Jag tänkte faktiskt bara... koppla av lite här nu. På muggen, koppla av lite, kolla om det är någon... Vadå nej? Jo, jag måste. Barna, lillgrabben vaknar klockan 6. Jag är ju helt förstörd om jag inte får de här timmarna. Jag är nog live nästa gång, kanske tidigast tisdag tror jag. Då är det Alan Wake igen. Om man säger så. Aldrig bo på ett hotellrum som har såna där tavlor på väggarna. Aldrig i helvete. Creepy, säger jag bara. Så att du får det bra. Och alla andra som var inne och tittat och inte sagt någonting eller hängt och småkollat lite, så ha det bra. God jul och gott nytt år på det. Peking supporter. Woohoo! Grymt. Då får vi hoppas att det blir bättre än nionde platsen år 2024. Ha det bra och game on allesammans. Game on.